med rösten här uppe. Fler reps och fler set, helt enkelt. Det är helt slut. Och eftersom vi blev klara lite tidigare idag så hann jag även cykla 20 minuter. Och mina ben skakar som fan och jag är jätteglad. Så här ser det ut på Gumses. Gud, jag vet inte hur jag filmar. Gumses omklädningsrum. Skåpen. Tänkte visa lite så fint här. Duscharna. Så är det bastu. Ja, där tror jag om jag spraytan och sånt. Det är min fina rosa shaker. Ja. Nu ska jag stressa lite. Jag glömmer alltid bort det så mina vader är helt döda. Men eftersom jag är redan död, jag kan inte ens prata, jag är så trött. Eftersom jag redan är död i vaderna från helgens högklack marodör grej så måste jag stretcha ut dem, för annars kommer jag inte kunna gå imorgon. Och det vill vi ju inte. Ja, ha det så bra.